Välkommen till Koklanaden mitt i staden. Iggidiggidua, Oskarshamn. Tjena Lundström, vilken jävla tur att du fick se det. Yes. Ha det bra. Ja, det samma. Ha det bra. Ha det bra. Men glid inte på din brors. Ja, ska jag ta det. Jag är mitt i en intervju här. Ja, det förstår Tack. Jag. Nej. Det är kvittan. Så, då ska ni vara hjärtligt välkomna till Icke Dicke Doa. Det är andra gången vi tar det här introt, för första gången blev det... Det blev inte bra. Det blev ganska såsigt, kan man säga. Det var som att säga på kanal 1 1982, vet, när Loffe Karlsson hade öppen sluttid på Loffe från cirkus, och så cyklade han enhjuling och så... Ja, kan prata med någon i publiken, och så höll han på så i 4 timmar. Ungefär så kändes första minuten här i våran podd. Men så, då är vi i alla fall i sändning här. Mm. Vi är igång, vi är tillbaka, fast det är bara tisdag idag. Ja, det är bara tisdag, ja just det, det är tisdag idag ja. Mm. Otroligt. Ja, just det, du skickade här, vi pratade om det, vad Austin Wagner kostar. Mm. Chockerande dyrt alltså. Men alltså, vi har pratat om det förut. Jo, jag vet, men jag har inte tänkt på det bara då, hur fruktansvärt ut det är. Ja. Det är väl lite att säga vad du tjänar per år på barran liksom, så det är ju inte så mycket pengar för dig. Nej, det är sant, men... Därför du står ju saffranskrons varje söndag liksom. Nej, saffran har jag aldrig. Jag har bara, i mina skons har jag... Jag säger skons eller scones? Skons. Det där är ju liksom en distinktion som är... Man kan säga båda. Jag har frågat engelsmän till och med som säger att i England är det 50-50. Och man kan säga scones eller scones, vilket man vill då. Men jag säger scones. John Allen om det. John Allen, frågat du. Jag har inte tänkt på John Allen på länge faktiskt. Men Oskarshamns AIKs förre walesiske tränare. Nej, men i mina skåns är det, jag kan säga snabbare, det är ju mjöl, bakpulver, salt, havregryn, vaniljyoghurt, yoghurt, lite mjölk och smör. Och sen smör är väl ändå ganska vital del i skånsen, eller? Ja, det är det. Det är viktigt. Det är mycket viktigt. En havregryn, det gifter sig inte alls ju. Alltså havregryn ger ju en liten crunch. Du får inte ha för mycket havregryn, utan det är viktigt att man, varje ingrediens måste vara... Det är ju liksom, det är lika sjukt att ha havregryn liksom i Skånsen, som en del har det liksom i paj, du vet, såhär blåbärspaj, och folk har havregryn på. Det är riktigt sjukt. Det värsta är när man har nötter i pajer. Liksom. Det är en del som har. Det är inte kul. Pekannötspaj. Ah, fy fan, nötter ska inte vara i pajer. Nej. Men hur kom vi in på det nu då? Saffran. Ja, men att, alltså jag bara måste ta upp det igen, att han kostar alltså 2,2 miljoner netto enligt, ja, det här är enligt Sportbladets uppgifter då. Vi kan ha pratat om det förut som sagt, men det är ändå chockerande mycket. $200,000 netto. Mm. 2,2 miljoner netto för resten av säsongen alltså, plus möjlighet till vissa bonusar. Ja. Ja, det är de rika lever sitt liv. Det är skruvat. Ja, fy fasen alltså, vilken hög lön. Det är ungefär som att han Anton Lindholm ska tjäna 400 000 nu. Jag läste faktiskt... Ja, just det. Rögle va? Ja, Rögle hade erbjudit det. De hade erbjudit 350, men det fanns klubbar i SHL som hade erbjudit högre. Mm. Så Rögle var chanslösa på 350. Det var ju, det är otroligt ändå. Vilka sjuka löner. Liksom. Det är ju det här tv-avtalet som gör det möjligt med de här extrema lönerna som är i svensk hockey för tillfället. Och, ja, det var väl en punkt vi hade där med, på tal om lönerna va? Ja, kanske. Men
vi kom in på den direkt här via Austin då. Han, än så länge kan man ju säga att han har inte gjort skäl för den där lönen i alla fall. Det kan jag... Nej, absolut inte. Han är ju, alltså när man ser det så, vi pratade om det förut, liksom, och man tycker att ja, han gör det hyggligt att kämpa i en tredje kedja. Med den där lönen, alltså han ska leda laget, liksom, han ska vara den som räddar dem kvar i SHL. Det är det han har värvats för, annars betalar. Han har friläge mot Timrå alltså. Ja, han har ju satt ut friläge mot Malmö, men... Nej, men alltså det är ju, snart måste det börja spraka om honom faktiskt. Eller? Ja, alltså det är ju så här långt lite med floppvärmning. Alltså inte, han har inte varit skitdålig, man har inte varit skit på heller. Och i förhållande till vad han kostar så förväntar man ju sig mer såklart. Ja, han tar ju en plats, men det är inte mycket mer. Det är liksom, jag har varit besviken på Oli Palola som jag tänker ska ändå kunna bidra med lite skills och lite målgörande och lite sådana... extravaganser, men X-faktor säger man va? Men han har ju bara varit en, ja men tagit, vad säger man, tagit en tröja, blivit en kropp liksom, som är helt okej i SHL och som gör det bra liksom. Men där är det ju inte de pengarna heller, men i Wagners fall är det ju, ja jag vet inte, du sa nästan en floppvärmning där, vi får väl se vad det, det får inte, ja det måste börja spraka snart. Ja, kanske blir liksom X-faktorn i kvalet sen. Vem fan vet? Ja, precis. Det fanns ju om man backar bandet där till kvalet när det var skarpt läge. Eller förra gången det var skarpt läge neråt. Det var väl 2010 då va? När de kvalade sig kvar. Kom ju tvärsist. Då har de rekord, då tror jag de slog rekordet för allsvenskan va? Färskt poäng. 32 eller något. Otroligt långt efter. Johan Sjödell-Wiklander var stjärnan i laget. Och sen blev det ju en kvalserie där. Kommer du ihåg den? Olofström, ja. Nybro, IK, Tingsryd, Enköping. Sundsvall också. Otroligt gastkramande. Vi direkt sände den i radio. Jag var kollade på de matcher i Nybro. Ja, kan den är en så här episk, den här kvalserien. IK inledde med att slå Nybro med 3-0 i Victoriahallen. Niklas Jadeland gjorde mål på Troy Davenport efter bara några sekunder. Och sen gick den fram och tillbaka, sen slog Nybro IK i Oskarshamn bland annat sen. Och Micke Allén tror jag gjorde målet när Ragnar Karlsson satt utvisad. Och sen, men IK, de grundlade den där segern genom, eller plats, hänga kvar platsen genom att slå Tingsryd borta, utspelare. Tingsryd hade ju sin miljonkedja. Och Matt Davidson där. Ja, eller? Precis. Inte riktigt Hardy Nilsson-klass på den miljonkedjan, men den kallades också miljonkedjan. Och sen var det ju, IK hade ju en fjärde kedja med, var det Rasmus Olheden, Ragnar Karlsson och Mattias Guter kanske? Guter fick en ganska fin karriär, sa han ju. Ja, men Guter var i fjärde kedjan då där, men så tror jag de vann i alla fall mot Tingsryd borta efter att ha varit mer eller mindre utspelade, och sen åkte de upp och vann i Sundsvall i den här kniven mot strupen matchen efter att ha torskat hemma mot Nybro, tror jag. Anton Persson avgjorde, och sen fick de en avgörande match hemma i Arena Oskarshamn mot Fredrik Söderströms Olofström. Och det var första gången jag pratade med Fredrik, kommer jag ihåg, inför den matchen. Och så slog de Olofström hemma inför typ 2-2 kanske. Och hängde kvar då. Det var vi, Daniel Svensson, våra fotografer, guldmålade Sjödell-Wiklander. Och vem fan var det mer? Justin Cox och Sjödell-Wiklander. Det var Justin Cox jag skulle komma in på. Justin Cox var ju en sån där, han kom in från typ, kan han komma från tyska andra ligan eller något under säsongen. Och bara var, ja men han var okej och så här hygglig. Och sen så sköt han IK kvar i kvalserien sen. Och var liksom, han var verkligen tungan på vågen där. Så att Austin Wagner kanske är 2023 års Justin Cox. Ja, där har du namnet på det här avsnittet. Kanske. Har du på Anton Persson alltså? Ja... Juniorlandslaget spelade han i lite grann där, och jag vet inte vad det blev av han sen. Det blev inte så mycket med den där karriären va? Ja, han gick ju till Mörrum och sen spelade han ju i norska andra och tredje ligan där i Tönsberg, tror jag de heter va? Gick det så illa? Norska andra ligan liksom, där skulle du i din prime kunnat ta en bänkplats. Ja, hur ja. Jag skulle nog passa där. Det är inte bara en bänkplats, utan jag skulle nog stå på blå liksom. Norska andra ligan håller ju väldigt, väldigt, väldigt låg klass. Åtminstone varierande klass tror jag. Ja, det är som finska andra ligan.
Mestis. Den brukar ju sägas att det är Sveriges, eller Europas mest överskattade liga. Den är ju liksom, den är riktigt dålig. Men det finns guldkorn där. Till exempel han målvakten i, var han står? Ignatievs, va? Ignatievs, han står i Mora. I Mora, ja. Han kom ju från Mestis och är, han är ju jävligt bra. Mm. Ja, visst är det. Men det finns ju guldkorn, men de flesta är ju inte så bra som kommer från Mestis. Och norska andra ligan är ju då ännu sämre. Ja, den är ju inte av någon hög kvalitet. Det kan vi vara rörande överens. Hur ska man ranka in typ, om man ska, man pratar ju alltid om det här att ranka hockeyligor. Nu är det ju jävligt svårt med KHL. Hur bra KHL är nu efter att alla utom ryssarna och vissa skrupelfria kanadensare har dragit. Ja, det är väl några svenskar som är kvar också, va? På en hand kan du väl räkna dem. Vissa skrupelfria svenskar också. Men det är ju ingen, det är ingen vidare nivå på svenskarna som är kvar. Liksom, de är ju så här, ja, skulle de ens platsa i SHL? Typ, vissa det, är det Robin Press och Fredrik Claesson och någon målvakt, men är det Johan Mattsson och någon till, va? Men de är ju sådana där, även om utan sitt nedsmutsade rykte skulle de ju ha svårt att ta en SHL-plats, flera av dem, känns det som. Ja, det är inte otänkbart. Så att, jag vet inte vad KHL riktigt håller för klasser då, vad skulle du säga? Jag har inte sett en KHL-match på... Nej, men man kanske inte behöver se, men bara om man ska jämföra. Så här, den håller säkert hygglig nivå fortfarande på att ryssarna... Gick inte han dit med Pontus Åberg? Han var väl i Djurgården? Här oh, i, han gick dit. Timrå, eller vad fan var han var någonstans? Ja, Timrå var en sväng också. Timrå var en sväng också. Djurgården. Men han, ja, men man, jag tror att KHL har liksom tappat så mycket nu så att SHL har gått om. Ja, det tror jag med. Som, och då i så fall så är ju... Kovalchuk skulle göra comeback nu. Vad sa du? Kovalchuk skulle göra comeback nu i ryska ligan, eller i KHL. Jaha. Jag tror också att den har tappat i kvalitet definitivt med tanke på att det var ju dit alla åkte förut, ja, framförallt för att tjäna pengar, men det var ju också det bästa som hamnade i den ligan just för att man gjorde det ju. Exakt, och ska man hårdra lite, jag var inne på det i någon text jag skrev här, så IKs liksom den här säsongen de gör nu, liksom, man kan ju också lite häröra den till att SHL är så jävla bra för tillfället. Att det är sån nivå på den här ligan som det, undrar när det var det senaste, alltså det måste ha varit innan KHL då blev till, så att säga. Men som det är nu, jag menar, de spelar, det är bara att titta IKs lag, det är ju ett ganska stort antal spelare i IKs lag som inte hade spelat i SHL om KHL hade funnits kvar. Men du kan inte ha Patrik Karlqvist, Oskar Engsund till exempel bara, de hade ju spelat i KHL förmodligen vid det här laget. Ja, det är ju sannolikt, ja. Och säkert flera andra. Det är svårt. Det är Oksanen till exempel. Oksanen, också. Marek Langhammer hade tveksamt om han hade spelat i SHL. Liksom. Då hade han förmodligen spelat i KHL. Han hade redan varit i KHL, va? Ja, nej. Men den typen av spelare liksom, som alla lag har. Och vissa lag har ju, många av lagen har ju också fått hem spelare. Ja, som är liksom, man kollar, det är inte bara KHL, men ta liksom Timrå som har fått hem en hel femma nu med sina bästa utflyttade spelare. Det är också en annan nivå på dem. Om här pratar vi om liksom Oskar och Filip och Manne och Olle Lyxell kanske. Där är det liksom fem stycken som alla är på högre nivå i princip än vad de vi räknade upp där är. Så det är ju, lagen är ju jävligt bra alltså nu i SHL. Det, ibland glömmer man det. Jag trodde du skulle börja med ranka ligorna i Europa. Jag blev jävligt glad. För ja, det var det jag skulle göra. Jag skulle komma till det där. Vi börjar då. Vi börjar med, vi kan ta världen istället, för det är ju egentligen bara NHL utanför, ja, Europa som är. Absolut. Så NHL får vi väl ändå säga etta. Får vi ändå göra det, vare sig vi vill eller inte. Ja, även om varken du eller jag någonsin tittar på NHL. Nej, jag såg lite nu när det var i Stockholm. Det var väl lite grann. Det är väl, annars ser man väldigt sällan NHL. Eller i alla fall jag. Ja. Men NHL etta. Ska vi sätta att SHL är näst bäst? Ja, det skulle vi nog göra, va? Ja. Och sen är ju frågan... Vatten över huvudet där. Nej. Folk kommer slå bak ut. Det tror jag inte. Men sen är ju frågan... Schweiz, det är ju också så svårt. För dels är ligan ojämn. Dels är lagen ojämna i lagen. Sen liksom fantastisk första, ofta andra kedja. Men sen faller det ofta ner lite med halvdassiga schweizare och sådär. Så de är ganska svårbedömda. Men då kanske KHL och Schweiz är 3-4. KHL håller lite högre klass än Schweiz kanske. Ja, vi säger det. Där är vi på djupt vatten. Men vi säger de är i alla fall 3-4, de två ligorna, va? Sen skulle jag kunna säga att hockeyallsvenskan är femma liksom ändå i Europa. Du har den högre än tyska högsta ligan och tjeckiska högsta ligan. Jag vet inte. Det är svårt också. Tjeckiska, hur fan ska man veta hur bra den är?
Det är ju... Nej, men också den kommer ju direkt från liksom, ja, men hur bra är bredden i den? Alltså, jag menar, nej, det som talar till Jan Ordos var inte så att han gjorde någon braksuccé när han kom till IK då för 3 år sedan eller när det var exempelvis. Det jag tycker talar till allsvenskans fördel är att allsvenskan lite sämre i år, just i år också än man har varit tidigare. Jo, allsvenskan är ju sämre och den är ju inte så lite heller tror jag, utan den är nog ganska klart sämre liksom generellt så, men det som talar för den är ju ändå att det finns en ganska rejäl bredd av ändå bra lag i toppen. Liksom, du har ju ändå kanske 7-8 lag som håller riktigt bra nivå i allsvenskan. Satsande stora lag som Sleeping Giants, som vi tycker om att säga i den här podden. Vi glömde ju finska liga, vi inte ens pratat om också. Nej, det är den ska införa kanske allsvenskan där, det är sant. Ja. Men det är inte, då är liksom, jag skulle ändå säga att det är relativt jämnt skägg där, för liga är ju, den är ju överskattad. Det är den, den är ju inte heller vad den har varit, tror jag. Är du bra i liga liksom, det är, jag tror, undrar om det inte var Martin Persson som vi återkommer till ibland i den här podden som sa att han gjorde någon sån här, vet, man kan översätta poäng från ligor, vad är 30 SHL-poäng värt i andra ligor, sådär. Då tror jag det var så att liksom 50 poäng i liga, det är ungefär 25 poäng i SHL. Och det, så, det visade sig väl med till exempel Kim Strömberg där när han kom. Han gjorde väl 52 eller något i KO innan han kom till. Ja, och det var bara en säsong. Han var bra också. Så att, det är Kalmar nu istället, tror jag. Ja. Så att, nej men, kanske var lite optimistiskt av mig att säga allsvenskan som femma där. Men ska vi säga ändå att liga kanske kliver in som femma och sen är det tyska högsta ligan, Tjeckien och hockeyallsvenskan kommer på ett litet pärlband därefter. Mm. Är det rimligt? Ja, det är nog rimligt. Sen är det hugget som stucket där bakom. Det är Frankrike, Danmark, Norge. Vi har ju Slovaken där. Joakim Thelin var förra året, var det, var han var där. Nu är han i Odense Bulldogs. Fan vad han, ja, kan vi inte ta 30 sekunder med Joakim Thelin bara? Han tack vare Oskar den första på Twitter så har ju Joakim Thelin, jag tycker det lyser igenom hur mycket han ändå saknar att vara i IK på något sätt. Han verkar fortfarande brinna för IK, ha koll liksom, med och pratar med supportrarna och sådär. Liksom, det hade han ju inte behövt vara. Nej, nej. Jag tror han hade liksom sina bästa hockeyår i livet här och jag tror han saknade. Jag har gjort 19 poäng på 25 matcher i Odense Bulldogs. Ja, det är ju inte toppen heller. Det är ju liksom, i Danmark kan han göra mer än så. Ja, han har ju liksom... Man har ju pratat om det där genombrottet han ska få någon gång, men det har ju fortfarande inte riktigt kommit på liksom seniornivå. Det är det den högsta potentialen, outnyttjade potentialen vi har sett? Ja, man gjorde ju jättebra det året IK gick upp. Jag kom ju från AIK där, det var ju skitbra. Men å andra sidan, han gjorde bara, inom citationstecken, bara 21 poäng, 13 mål. Som var ju grym där i kvalet såklart. 6 mål gjorde han ju då. Man kan ju faktiskt säga att han är ju... för evigt inristad i klubbens DNA tack vare först målet i match 3 på Hovet i Hockeyallsvenska finalen 1958 andra perioden när han direkt på tekning får pucken och bara pangar in den. Alla IK-supportrarna står i baren liksom och bara får jubla med en öl. Så här. Och det blir ju också slutresultatet, 3-2 tror jag. Mm. Det är ju det avgörande målet, så där skjuter han ju IK liksom till på något sätt direkt kvalet mot Timrå. Utan den segern i match 3 där så hade det blivit tufft. Och sen framförallt match 6 då när han, det sägs ju att det är det högsta ljudnivån. Det är väl liksom inte fastslaget och mätt, men många har vittnat om det att när han trampar runt cirkeln och sprätter upp den i krysset där. Ja, först gör han ju 4-2 målet. Då är det ju liksom extas. Det här är ju samtidigt som Oscarsgalan. Jag är på Oscarsgalan då, så jag sitter och tittar på matchen på ett pingisbord i Södertonskolan, ni som vet, där borta. Janne Star och jag satt och tittade på matchen. Och alla hade ju liksom täckning som var så här, att, eller internet vet att det kom olika, så att det var en del skräck. Ja! Så här. Och så tog det 5 sekunder innan målet kom på andras mobiler, så det var väldigt så där lustigt. Men det 4-2-målet var ju otroligt. Sen kvitterar ju, både reducerar och kvitterar Timrå. Rickard Palmberg tror jag gör 4-4. Och sen blir det ju sadden.
Och sen kommer ju det där målet som du säger när han trampar runt och vräker upp 5-4, eller 5-4 eller 6-5, han något av det, i taket där. Och då ska det ju vara den högsta ljudnivån som har varit i BG Hockeycenter någonsin, enligt många. Jag var på matchen, jag kommer ihåg, det var, då var det tryck. Där är ju liksom ikonstatusen stämplad i pannan på Joakim Thelin. Sen är det väl även han som skjuter, va? När pucken går ut till Engström så gör han 1-0 upp i Timrå. I sjunde matchen. Ja, det kanske det är. Tror jag. Så han har ju en hel hand i syltburken när IK går upp där liksom, på positivt sätt. Somebody, somebody put something in my drink. Somebody. Ja. Hur fan kom vi in på det nu? Ja just det, vi rankar ligorna. Skulle vi, du som är expert på lower leagues då, hur ser det ut? Hur ser det ut efter tjeckiska ligan då? Ja men jag skulle säga att tyska andra ligan ändå inte är helt chanslös. Nej, den är ju med där och liksom och hugger också. Sen har vi ju då danska och norska ligan. De är nog, är inte Norge bättre än Danmark nu för tiden? Ja men fan, det är så jävla svårt det där. Det är också nog lite från året till år. Jag menar, IK tog ju exempelvis Cam Brace då, som ju faktiskt var, ja men han var ju en klart kapabel SHL-spelare. Saknar man lite? Ja, det kan man göra. Sen har vi franska ligan då, där förra IK-spelaren gör en jävla massa poäng och nu har jag tappat vad han heter. Deschamps, ja, Nicolas Deschamps. Ja men Frankrike och Italien måste väl ändå ner en liten, ja, liten bit va? Ja, ja, men de är ju där bakom. Men han har gjort poäng där i massor. Det var inte så länge sedan jag fick en fråga i liven faktiskt, om någon trodde, någon frågade om att skulle inte Deschamps kunna vara ett namn för IK nu? Alltså, jag avfärdade det. 2016, då var han SHL-mässig alltså. Då var han så, ja, jävla bra. Det är också 7 år sedan. Ja, jag vet. Ja, men nu är det inte att tänka på. Men när han var som bäst, alltså det hans skicklighet avspeglades aldrig riktigt i hur många poäng han gjorde. Han var aldrig uppe och gjorde de där extrema poängen. Men det året, Victor Svensson, Manu Lågren och Nicolas Deschamps, den kedjan som Nicolas Deschamps liksom ledde med sina handleder och sin hjärna, det var, fy fan vad briljant han var. Ja. Gjorde också 6 poäng på Hovet mot AIK. Men det var ju också den här Ice HL som är där bakom. Och liksom... Är det Österrike eller? Den här alpligan är ju där med, liksom, det är ju lag från Slovenien och Ungern och Italien, den här ligan. England? Ja, den har du ju också. Den är väl lite mer sådär amerikaniserad, liksom, lite NHL-sk, som NHL kunde vara lite mer förut, tror jag. En hel del nordamerikaner och så som är där och spelar. Vad vi sen där bakom? Slovakien, jag vet inte om vi hade in Slovakien någonstans där. Nej, men det, jag skulle säga ändå kanske att det är skitsvårt. Jag tror ändå att norska ligan håller, är i toppen av de dåliga där. Mm. Ja, jo, det är inte. Tyska andra ligan, som du säger också, den är inte kattpiss heller. Nej. Sen är det den här österrikiska alpligan där, liksom, den hade väl lite högre status förut med Vienna Capitals och de där, vet när de var. Ja, de spelade på ett bräde nu, så de hade sparkat Stefan Varg idag. Är det den ligan de är med i? Mm, precis. Ja, då är ju inte den så pjåkig ändå. Nej, den är nog, det är en hel del SHL-spelare eller före detta SHL-spelare som har gått dit. Jag tror även att han, Robin Gartner, var väl att spela den ligan. Just det, just var det. Med ligan där i Bolzano, tror jag. Ja, precis. IK värvade ju en del från den ligan förut, liksom, för 10 år sedan kanske. Men, och sen, den har väl gått ihop. Är det liksom Österrike, Italien och är det något rumänskt lag med eller ungerskt lag med också? Ja, Ungern och Slovenien också. Ja, just det. Ja, men den håller nog ändå. Ska vi sätta den där? Ja, kan vi göra. Sen där bakom har vi ju då, jag skulle nog ändå hålla spanska ligan högst där. Vi har spanska ligan, vi har turkiska ligan. Nu är det nere. Mycket ryssar, turkiska ligan som gör en satans massa poäng. Och där bakom har vi kanske bosniska ligan då, och serbiska ligan är också där någonstans. Och hipster Jesper. Vet du vem som leder turkiska poängligan? Kan det vara Hakan Şükür? Mark Rosano. Hakan Şükür vågar väl inte vara i Turkiet längre. Nej. Bor väl i USA, va? Hur går det för Viktor Gibbs-Sjödins belgiska liga då? Mark Rosano har gjort hiskeliga 53 poäng på 6 matcher i turkiska ligan i år. Det är bra på 6 matcher. Det är så här Simon Zetterlings snitt i Ariel. Ja, det är ruggigt bra. Och sen har vi serbiska ligan där jag hade anbud en gång i tiden för många, många år sedan att gå till. Det var bara 3 lag i ligan. Fy fan vad du hade passat där. Alltså, det kan vi ta på en gång. Att jag tog ju fel
skurk där när det var någon som sa att du var lik en av kaukaserna i Falk-filmerna där i Blodsdiamanter. Sen såg jag Blodsdiamanter i söndags kväll och bara skrek ut. Anna och jag så tittade jag bara, det är ju Jesper. Liksom så här. Hon bara, vad håller du på med? Så, då kom du ju in i bilden. Alltså det var ju din tvillingbror. Vilket ju lyssnare har också uppmärksammat dig på. Ja, jag har ju fått bilder, ett collage skickat till mig. Mm. Och det var ju, men det är otroligt vad det är. Han bryter ju också på rysk. Vad är kaukaser egentligen för något? Vad är det för folkslag? Jag vet inte om vi ska ge oss in på det. Nej, men det finns ju inget land som heter Kaukasien. Nej, men jag vet inte faktiskt. Det är väl alltså alla möjliga. Nu sitter Dika Fällen och googlar här liksom, ska han läxa upp och sen. Ja, precis. Ja, men det är väl liksom ett, de som lever i Kaukasien kallas, alltså det är det inte så eller? Men det är väl ett landområde. Ja, precis, men det är väl så här, är de inte typ från Georgien och sånt där eller? Och tjetjener kanske också. Jag vet inte, jag är lite osäker på det. Nu lämnar vi det. Ja, där fick ni en 7 minuter ranking av världens hockeyligor. Lite luddig mot slutet där, men ja, spanska... Men jag är inte färdig. Jag har inte varit inne på Australien och Nya Zeeländska ligan. Men de ligger ju längre. Hade vi ännu mer ligor kvar? Vi skulle kunna ta en riktig genomgång av alla världens ligor någon gång, men inte idag då kanske. Folk undrar vad folk tänker nu. Vi har suttit och pratat i 10 minuter om, mer än 10 minuter om rankat ligor, så säger du vi kanske skulle ta en riktig genomgång någon dag. Ja, men en riktig, vi går på djupet liksom. Vi pratar om Anthony London liksom, och hans karriär i bosniska högsta ligan och som förbundskapten för Bosnien numera. Ja. Men jag tycker ändå vi kom ganska långt där. Vi slog fast vilka som var topp 5 och vi hade ett litet sjok med 6-7-8 och vi hade som här, sen tror jag vi petade in Österrike högst av de dåliga och så kom Norge och tyska andra ligan och innan vi kom ner på liksom Spanien och Serbien där. Ja. Turkiet verkar ju svag ändå. Ja, det var en hel del svenska som var i Turkiet och lirade för nu var det länge sedan tror jag, men en hel del svenska åkte ner och spelade den här Continental Cup som är typ som EFA-kuppen i hockey. De bästa lagen spelar ju då Champions Hockey League såklart. Det är inte riktigt jämförbart, men motsvarigheten i hockey är väl typ Continental Cup då, mm. Där de lite sämre ligorna då skickar sina bästa lag. Ja, 26 minuter in har vi nu klarat av introt. Fy fan, det här barken. Kände du lite brann för Continental Cup? Ja, jag kände att de måste sluta här nu. Valutor var det, ja. Skit i valutor då. Skit i valutor, ja. Men det var ett succésegment helt från ingenstans förra veckan. Mm. Många verkar uppskattat valutasegmentet. Tror du att de tycker vi grundar då? Vi rankar ligorna i Europa. Ja, det är inte riktigt lika härligt. Valutorna var fint där. David Isefjord, där, nyhetschefen, lyssnade ju på våran podd och tyckte att det var ett fantastiskt härligt segment med valutorna. Det är stort när en chef lyssnar på podden. Ja, det är det faktiskt. Mm. Så. Ska vi börja med att bröderna Abbott har fått sparken i Rögle? Mm. I sent igår kväll avslöjade ju Helsingborgs Dagblad via Daniel Roth att de sparkade bröderna Abbott helt enkelt. Ja. Precis. Ändå, fan, jag trodde inte det alltså. Det var nog inte någon som trodde det, kändes det som. Nej, men vad är det? Är det liksom någon form av... Kan man översätta? Alltså Rögle, har vi någon tabell här? Jag ska få en tabell här. Jag ska se. De ligger alltså 11 på 32 poäng i Rögle. 3 poäng från negativt kval. Men kan man utifrån förväntningar och förhoppningar liksom översätta Rögles fiasko, att det är lika stort som IKs fiasko ur deras kontext? De skulle ju vinna serien och vinna SM-guld var ju tanken nu efter det här. Året förra året var det liksom fiasko. Nu bombar vi på med massor av duktiga spelare liksom hit och dit och vi boostar spelarbudgeten och allting. Och så ligger de nästan på kvalplats. Är det lika illa som att IK är avhängda? Det är väl liksom, Rögle var väl ganska risiga förra säsongen också egentligen, eller? Ja, jag sa ju det, de var ju skitdåliga förra året, men de spände ju bågen till i året för att det inte skulle upprepas. Och att de ligger, jag menar, hade IK legat 11 där, det hade ju inte varit klang och jubel, men det hade ju varit helt okej att ligga på den platsen de ligger. Det hade ju inte funnits på kartan att börja göra en massa förändringar och grejer. Nej, men det är, alltså kolla liksom, Simon Ryfoss tog de ju hem där från
gjort ganska mycket poäng i AL under två år. Det var väl snack om, var det Frölunda tror jag också. Han valde väl Rögle, han gjort 11 poäng på 25 matcher. Mm. Det är nog inte vad de hade hoppats på, gissar jag. Dennis Everberg, 5 poäng på 17 matcher, och förvisso haft lite skadeproblem. Samma sak med Daniel Saar, 4 på 17 matcher, också haft lite skadeproblem tror jag. Det är ju en hel del spelare som man förväntar sig mer av. Lite likt IK på det sättet, men som inte liksom levererar i den, för den nivån som de bör. Målvaktssidan, kollar man på statistiken så ser inte den. Men Rifall kan ha 87,3 räddningsprocent. Ja, nej precis. Men det är ju också så här, det är ju ännu mer institutioner än vad Martin Filander är här. Liksom, de har ju förändrat en klubb från grunden, från en längre tid också. Ja, och de var väl lite i IKs läge när de tog över någonstans. Mm. Och sen har de ju lyft dem till en... Det var väl efter Eldebrink där, när det gick knackigt något år där i början på säsongen, så kommer de in, va? Så var det kanske. Tror jag. Det har bara varit... men de har ju en speciell ledarstil, och det var väl... Vad jag läste mig till nu så är det ju deras hårda ledarstil, deras nästan liksom brutala ledarstil liksom, med väldigt lite gammaldags, kan man kalla det för det, nordamerikansk stil sådär, som är, ses som, ja, det ses inte som särskilt modernt i dagens idrott överhuvudtaget att ha den ledarstilen, men det har ju uppenbarligen funkat. Men kanske kommer man till en punkt där man till slut inte orkar med det här liksom, där man typ som spelare kommer dit och bara orkar inte med att han ska stå och skälla på mig idag igen. Liksom att det kanske har blivit en form av spelaruppror då, att de har lackat de ledande spelarna. Liksom. Så att, var det Roger Hansson som skulle ta över nu, den gamla World Cup-spelaren? Nu har jag tappat. Peter Hirsch skulle väl vara med på att ta den där målagstränaren med, va? Ja, kanske. Kommer jag ihåg när han kom till IK? Ja, han var till IK. Jaja. Dag Larsson ringde och sa det. Nu kommer Peter Hirsch, en dansk målvakt, imorgon kväll. Ska ni... Ja, han med Max Bolin är med på törn också. Han som assisterande tränare också. Just i min fina Dag Larsson-imitation. Ja. Dag Larsson är en av mina bästa imitationer skulle jag säga. Den enda? Nej, jag kan ju massor. Massor? Jag kan ju härma Don Magnusson på Smålandsposten. Kan du inte göra det så, då blir Alexander Jepsen glad på SMP. Han lyssnar ju på de här parmbaggen. Honom kan jag också härma om det ska vara så. De låter ganska likadant. Alexander Jepsen och Dag Magnusson. Nej, det är inte riktigt så. Jepsen har ju mer basröst, men Don Magnusson. Hej, hallå Christian, jag skulle behöva hjälp med foto idag på reppen mot Oskarshamns AIK. Skulle du kunna ta en ruta, tror du, skicka till mig? Ja, men den är helt okej, imitationen. Helt okej. Ja, vi har gjort den bättre, tror jag. Det var liksom lite... Alltså sportchef på Smålandsposten, Don Magnusson. Ja. Precis. Jag har gjort den bättre tror jag, men jag kan många, dock är det liksom ganska smala imitationer, men Dag Larsson skulle jag säga är min bästa. Den Jönköpingskan, den sitter ju som en smäck. Den är ju någonstans blandning mellan Kristina Kapelin och Lunda liksom. Dag Larsson är ju från Jönköping, så konstigt att han pratar lundaskanska. Men Kapelin är väl från Lund, inte det? Jo, jag vet det, därför är det lite konstigt att Dag Larsson låter så också. Men Dag har ju den där distinkta, liksom, han har väldigt självförtroende i rösten. Så, liksom. Han säger, du kan åka bort och träffa Peter Hirsch nu, han sitter där borta med sina danska benskydd och väntar på dig. Danska benskydd. Ja, ja. Nu kör vi. Hur påverkar deras den här situationen i Rögle, liksom, hur påverkar det tränarkarusellen, tror du, i SHL? Ja, jag har ju sett att många har gjort kopplingen direkt att Bröderna Abbott ska till HV, men å andra sidan så blev det väl klart att Lindbom skulle vara kvar som tränare i HV nästa säsong också. Det kom väl förra veckan, tror jag, va? Ja, sen är jag vet inte. Det kanske inte är, ja, det kanske är hugget i sten att han är kvar där. Ja, men Filander och Fröberg ska till Rögle då? Ihop? Nej, ja, jag vet inte. Ja, men det har ju öppnat sig lite dörrar. Nu finns Rögle-dörren öppen. Då bommar ju liksom, Frölunda är ju stängt. HV är stängt nästa år. Med Lindbom då. Mm. Örebro är ju stängt. Det är ju Johan Hedberg. Ja, det var bara den spaningen jag gjorde med sportchefsspaningen. Ja, precis. Det finns ju inte så många liksom dörrar öppna. Det är om Kollar skulle liksom ryka i Malmö när de går risigt, liksom att de... Det är väl inte roligt, är det? Och det är inte så himla attraktivt heller med Malmö. Liksom. Det är inte ett
det är nog inte, om man tar Martin Frölander tror jag inte det, han har varit där och han har liksom, han vill nog ett steg upp skulle jag gissa på, eller? Ja, det tror jag också. Ja. Ska vi fortsätta då här med hade Logan Hatzko blivit klar för Modo sist vi pratade? Jag minns faktiskt inte, ska jag vara helt ärlig att säga. Nej. Han var väl på väg ut i alla fall, åtminstone tror jag var helt klart, för då pratade vi om att han varit ledsen på träningen innan nu. Ja, jätteledsen var han. Det är 2 veckor. Men ja, då skiter vi honom lite. John Quenneville har funnits på någon liksom lite sådär miniradar, men han har skrivit på för Lugano heter de, va? Lugano, skön. Mm. Ja, sen ska vi beta av lite saker här. Då ska vi börja med Alexander Anderberg idag. Ja, vad ska vi börja med? Ja, men han har ju inte spelat på väldigt länge. Alexander Anderberg har funnits med i truppen de 5 senaste matcherna. Uh-huh. 5 senaste matcherna, ja. Och har inte haft en sekunds istid. Och de 2 matcherna innan dess där, Nord och Botta 0-3, 2 minuter och 18 sekunder, minus 1. Och Växjö Botta 1-9, 5-12 istid. Ja. Med tanke på att det då finns rykten om spelare in i IK, liksom backar in i IK, kan man dra någon slags slutsats att hans tid i Oskarshamn är över? Eller då drar det för långt? Ja, kanske då lite för långt. Men jag har ju hört snacket i alla fall att det liksom, och det är väl inte så konstigt att det snacket går. Har man varit på bänken i 5 matcher utan att få en sekund istid, då börjar man nog se över sin situation lite grann också. Så är det. Innan dess har han ju också suttit uppe på pressläktaren flera gånger liksom ihop med Mikkel. Och det är så här, han fyller 27 i början på nästa år. Det är inte så att han har tid att sitta på bänken heller. Han vill ju spela hockey såklart, och han kommer från sin bästa säsong någonsin där med 37 poäng i Östersund förra året. Även om jag har varit inne på tidigare på det här att jag tycker inte att han har fått chansen i den så som IK värvade honom, så att säga. Du förstår vad jag menar. Ja, det är framförallt Janne Brumby som har drivit den där tesen liksom att han inför oss att, ja, men det har jag sagt att också. Han stod på blålinjen och pangade in mål liksom i Östersund. Ja, men att han, det har man inte sett honom göra. Alltså, han har inte ens fått chansen att göra det väl i IK, jag kan minnas. Nej, att det inte är bra, exakt. Ja, men det är ju det som är, liksom, han har en spetsegenskap och den använder man inte. Nej. Och då kan ju värvningen liksom med facit i hand så här, framstå som ganska obegriplig. Ja, de kanske tycker att han håller inte måttet helt enkelt liksom. Nej, så kan på något plan. Liksom. Det kanske är så, liksom. Men inte ens för att spela ett andra PP. De måste ju ändå sett någonting i honom. Det här, av den här anledningen så värvar vi Alexander Anderberg. För inte värva dem bara för att han gjorde 18 mål, honom tar vi. Så gjorde man ju förr. Mm, precis. De har ju troligen i alla fall scoutat honom också, sett honom på video och så vidare. Ja, det börjar bli många sådana nu den här säsongen. Han borde vara den lättaste spelaren att avyttra nu i alla fall, om man förmodligen ingen liksom jättehög lön. Så Östersund som ligger sist i allsvenskan, de skulle förmodligen ta emot honom med öppna armar, och säkert andra allsvenska lag också. Som jag tänker att det ändå måste finnas allsvenska lag högre upp än Östersund som är sugna på liksom den spelaren som slog rekord i antal mål. Jag menar, jag tänker AIK eller något sånt där. Ja, men jag menar, det måste finnas. Så Anderberg har ju varit runt i ganska många allsvenska lag. Han har ju varit i Hästen, nu ligger de i division 3 i och för sig. Han har ju varit i Karlskoga, han var i Almtuna en sväng, han var i Västervik, han var i Södertälje och han har varit i Östersund. Men jag vet att han har liksom... Han är hockeyallsvenskans motsvarighet, Johannes Almosson. Till Tommy Sallinen. Nej, men han har ju liksom... Jag vet att han är liksom inte... I Södertälje kanske inte tycker att han var den bästa backen som fanns. Men han har ju ett lite annat renommé idag när han kommer från att ha slagit målrekord för backar i allsvenskan. Det är klart att jag kan tänka mig att både... den digniteten av klubbar, liksom Djurgården, till och med liksom Brynäs och sån här, skulle kunna vara intresserade av en back med det skottet när de ska gå upp. Så jag tror han är lätt att avyttra. Liksom. Där, om de fick betala mycket för att bli av med Logan Hatzko i form av liksom sign-ons och sign-offs och vad fan det nu är, kostar i alla fall en jävla massa att bli av med en spelare. Så kanske Anderberg inte är den som är dyrast att bli av med. Nej,
det finns säkert lag som står på kö för att ta emot honom. Ja, exakt. Tror du det var Modo som gjorde liksom en, att IK fick ta den ekonomiska smällen på Logan Hatsko så kunde Modo fynda honom lite? Ja, kanske. Ingen aning. Det var någon kollega på jobbet där som sa att debuten hade väl inte varit jättebra i Modo i helgen. Okej. Okay. Jag har inte sett en sekund, så jag vet inte. Jag bara säger vad han sa till mig. Nej, han är säkert excited. Ja, han har eller hur? Ja, vi... Det var, är det liksom 50-50-läge på Anderberg? Vad tror du? Jag tror att han... Ska de nu ha in en back till så är det väl... Ligger det väl i tangentens riktning att han lämnar. Det finns ju ingen anledning att han ska gå här och dra liksom och aldrig få spela. Nej, och Oskar Asplund har väl varit i Almtuna nu på slutet igen, tror jag bara. Ja, ja, det har han kanske. Ja, spelar ju jättemycket i Almtuna. Jättemycket. Vem härmar du där? Det var ju Magnus Wahlman. Magnus Wahlman, är det din bästa imitation? Nej. Oskarshamnsbon, Magnus Wahlman. Ja, jag skulle nog ändå hålla Micke Persbrandt högre. Det, kör den en gång till då. Nej, jag kan inte göra det på beställning. Jo, men kör den här provcyklar, den är härlig. Nej, det går, ja, nej, nu är den gjord liksom, det går inte mer. Kan du bara göra dem en gång? Det är kul när Mauro Scocco gör Persbrandt i köket hos Plura där. Står du här med din tjocka kompis, lagar mat. Lät han också som Dag Larsson. Ja, det gör det. Ja. Nej, men Oskar Asplund, jag vet, hans kontrakt går ju ut dessutom också. Ja. Så det är väl väldigt, han lär ju inte bli kvar i IK oavsett, tror jag, Oskar Asplund. Så att han är väl på semiglid iväg redan, kan man säga. Och Anderberg då spelar inte. Helvete vad rörigt det är ändå, liksom spelar ut och rykten och allt möjligt. Liksom det är ju inte den här bilden IK-ledningen har målat upp de senaste åren. Där har det varit liksom sitt still i båten, ingenting ut, ingenting in, vi ska ha det vi har, Hampus Plato spelar och så här. Till nu liksom när alla känns på väg bort eller på väg in eller ja. Man bara väntar lite på att Maddox ska skriva någonting nu, att avslöja att Patrik Karlkvist har skrivit på för Schweiz eller något. Ja, men någon sån där, det är liksom verkligen, ja, det vore ju verkligen. Ricken i bil. Har han Schweiz-klausul efter den här säsongen eller? Ja, det var bara ett... Ja, men har han det på riktigt? Alltså? Jag är lite osäker på hur de där outen är upplagda. Det är väl ingen som har uttalat det direkt. Men... Var det inte så att han har ingen klausul första året? Det borde väl bli nu då? Ja, så kanske det var. Så han är liksom bunden till om de är kvar i SHL? Ja, så är det nog kanske. Jag fattar att det var ett exempel bara. Men absolut. Det var det. Ja, just det. Ska vi ta då om Anderberg kanske försvinner. Då finns det ju en back på väg in som du faktiskt avslöjade här häromdagen. Vem var det då? Till och med förra veckan var det. Ja. Anton Mülleri då fick jag tips från faktiskt två olika håll om att han kunde vara på ingång i IK. Det är ju en spelare som Martin Flander känner till väl. Martin Flander tog in honom i IK när han gjorde en sån där en 16 weeks of hellresa nästan. Anton Müller redan kom tillbaka från, de var till Danmark då, Helsingborg innan dess, och gick till Västerås och började träna och ändra om kosten och gick ner massor i vikt och blev ju en jävligt bra hockeyspelare efter det. Ja, han var ju IK, vad kan det ha varit? Ja, det är ju 13 år sedan tror jag vi kom fram till, va? 2010. Var det 2010 han kom in här? 2010-2011 var det. Tidernas satsningssäsongen måste det ha varit ju när IK hade det där jävulska laget med Steffe P och Gråns och Guter och Jadland och alla. Johan Ryno. Det var ett jävla lag de hade då. Det var då Salo drog mitt under säsongen. Då var Anton Müller här de första 19 matcherna. Sen fick han mer eller mindre sparken. Han gick väl till Kristianstad då? Där. Ja, han fick ju lämna i alla fall där. Och sen har han gjort den här resan och han framförallt har gått ner väldigt mycket i vikt och sen har han ju varit en SHL-back under några säsonger. Tog ju Flander in honom i Västerås där han var under två säsonger, och sen så tog ju samma Flander då in honom i Malmö när han gick dit. Ja, där han var i Malmö under två år. Vilket år var det Flander fick sparken i Västerås? 15-16? Ja, eller 16-17, lite osäker på det. Ja. Just det.
Men efter det så hade han ju, han var ju runt där. Han var i Malmö, han var i Linköping, han var i Djurgården, han var i Brynäs då. Och nu har han varit i Pelicans i en och en halv säsong snart. Så. Precis. Med annat Ryan Lash. Han är ju lite svårbedömd så här. Han är ju ingen stjärnback på SHL-nivå liksom. Men det kanske är en, det kanske ändå är en back IK skulle kunna ha nytta av. Eftersom han, känslan är ju att han skulle passa bra in i det här sättet att spela. Han är ju jävligt skicklig. Skicklig back liksom med pucken. Ja, de vet ju vad de får och de vet också att det är en spelare som har spelat i SHL tidigare. Om man bara ska, om du ställer Müller jämte Anderberg så tror jag nog ändå att Müller är en bättre hockeyspelare. Ja, definitivt. På så vis är det ju det, att han är, han har, och han passar nog bättre in i det här sättet att spela. Han är ju heller ingen liksom fartfantom, eller rörligheten är inte hans stora styrka, men däremot den här, de här handlederna han har är ju liksom inte så många backar som har faktiskt, så att först när du sa det här så tänkte jag liksom, vad är det för dum värvning i så fall? Men sen ju mer jag tänker på den så tycker jag att den är ganska bra. Ja. Om den blir av. Den är liksom, Anton Müller är en sån där bagg. Jag vurmar ju liksom, jag hatar ju spelare som bara kämpar liksom, som bara kan kämpa. Liksom. Det är verkligen, det är så många som kan det. Anton Müller har ju faktiskt någon form av spetsegenskap i sin skicklighet. Jag menar, han rankades ju alltså som världens bästa back i sin ålder när han var 16-17 år någonting. Han var verkligen nummer ett i världen. Sen hade han sina problem liksom längs vägen sen, men någonstans finns det ju en potential igen. Men jag tror det är den Filander ser nu och går tillbaka till och vill ha någon form av, det blir någon form av trygghet för honom tror jag liksom, att få in en back han har haft i sin, som han har haft i så många år och som han vet precis vad han får av. Jag tror inte det är någon dum värvning om man skulle ro den i hamn. Nej, precis. Jag ringde ju faktiskt till Müller som lite oväntat nog svarade. Det är ju väldigt sällan spelare svarar sådär när man bara ringer apropå till någon. Borde han med Gibbs när han var här sist? Kommer inte ihåg. För att han bodde ihop. Det vet jag faktiskt inte. Ändå ett jävla par, alltså Müller och Gibbs. Borde nere på Hamngatan tror jag, liksom, nere över pizzaplaneten där. Ja, vad bra. Ja, förlåt. Ja, nej, men jag ringde ju till Müller då som sagt som lite oväntat nog svarade. För det gör de ju sällan när man ringer apropå så. Men han svarade väl... Ja, det var inte så att han tokdementerade det hela direkt, utan det var ju mer att just nu är Pelicans, jag har kontrakt här, vi har match idag, imorgon. Och, ja, och han har ju varit på väg till IK tidigare också. Jag kommer inte ihåg om det var under Filanders första år kanske, där det snackades en del om Müller, minns du det? Ja, exakt. Det var ju på gång där med honom. I alla fall nämndes hans namn frekvent. Precis, och sen så berättade han ju själv då att han har haft lite kontakt med dem i somras faktiskt. Ja. Men hur som haver, i och med att Rögle då gjorde sig av med Johannesen, norrmannen där, till just Pelicans, så har Pelicans numera 11 backar under kontrakt, vilket ju sällan är hållbart att ha så många backar på. Men hur är det liksom, man vet ju den här tiden på året, det börjar bli den här tiden på året när Västervik och finska klubbar säljer sina spelare. Jag antar att Pelicans inte bara säger... Ni kan ta jag skulle gissa på att Anton Müller har någonting i sitt kontrakt som gör att han kan lämna för spel i Sverige. Under säsong? Ja, jag skulle gissa på att det är så. Okay. För han skrev på för Pelicans ganska sent också. Det var typ i början av oktober han skrev på det. Så man behöver inte köpa ut honom då? Jag vet, ren spekulation från min sida. Okay. Men jag skulle gissa på att det är så. Okay. För annars vet man att det kan vara ganska dyrt att köpa spelare från Finland framåt januari. Alltså, Pelicans kommer ju gå till slutspel som det ser ut också. Ja. Det är ju inget bottenlag liksom, i Finland. Nej, vi får se där. Antingen, ja det är klart, har han en out så under säsongen att de kan bara ta honom, liksom, då är det ju en sak. Men ska de betala en massa pengar till Pelikanerna så är det ju en annan femma. Pelikanerna, ja. Janne Laukanen, ett bortskifte. Janne Laukanen? Mm. Det var ett kontor en gång, det var stort. Ja, just det. Mm. Nej, de ligger ju då, nia ligger de i finska ligan nu. Men det är ju förvisso jämnt där, men de har ju absolut en chans att gå till slutspel. Just det. Då ska vi lämna Anton Müller där. Mm. Har vi någon mer liksom på gång in eller på gång? Det surrades ju, det kom ju precis efter du och jag spelade in på förra veckan. Det var ju den här John, eller vet inte, säger man John eller John, vad säger man? Gillis. Den här NHL-målvakten då, som har spelat för Flames, Blues, Devils och Blue Jackets.
Du kör bara efternamnen där. Ja, tyckte jag behövde säga de andra, eller? Ja, kanske. Ska vi underskatta folk nu igen? På Expressen som skrev det att han hade funnits på IKs bord i alla fall. Just också. Det. Kändes lite spontant som en ny Richard Backman när man bara läste namnet så. Vem var Richard Backman lik? Patrick Bates. Ja, Carl Philip framförallt va? Jag tänkte säga, annars han i glömt vad filmen heter bara för det. Ja, det... Vet du vilken film jag tänker på? Nej. Han som är liksom seriemördare. Aha, i American Psycho. American Psycho, tack. Det var den jag frågade efter. Framförallt Carl Philip. Otroligt lik Carl Philip ju. Det var ju också en resa när han kom. Spelade 3 matcher och gick av på Hovet efter 10 minuter. Spelade han. Ja, han var knät eller vad det nu var för. Ja, sista han gjorde i hockeykarriären va? Gled av på Hovet. Jag tror det. I övrigt om man tittar på IKs trupp nu, är det, någon, det verkar ju vara liksom öppna spjäll på något sätt. Är det någon mer tror du som är i, kan vara på väg bort eller som kan vara på väg in? Eller, vi satt ju faktiskt ihop med John Dahlström på pressläktaren. Satt ihop och ihop. Ja, jag satt bredvid honom hela matchen. Ja. Han var ju på oerhört gott humör och pratsam om allt som inte hade med hockey att göra. Ja, det kan man väl säga. Nej, han var ju han som lurade oss och sa att det var Hampus Karlsson som gjorde målet, så jag skrev ju det. Ja, precis. Han lurade sig. Han sa, man kan alltid titta på den spelaren som jublar mest. Ja, det var det... tips från John där. Ja, det var det. Tala med egen erfarenhet. Det var dock bra att ha honom där, för vi kunde fråga när Engström gjorde målet så sa, när fan gjorde han mål senast? Då kunde han säga, det var Örebro förra året, vi kom 2-0. Engström till mig, tillbaka till Engström och mål. Liksom. Det var senaste gången Jonas Engström gjorde mål. Så det var bra att ha John där som en litet facit. Mot Örebro i, när det blev 5-1 också. Det var lite ja, exakt. Så, vad var det han sa? Han sa ju något kul när vi gick därifrån. Man skulle vara hockeyspelare. Ja, det var jag som sa det, att man skulle vara hockeyspelare. Jag kommer inte ihåg vilket... Han skulle hem och kolla på tredje perioden. Han skulle hem och kolla på alla liksom, matcher på tv de sista perioderna. Ja. Typ. Och då sa jag att man skulle vara hockeyspelare. Och då sa han, ja det skulle man vara. Ganska kul sagt ändå. Ja. Jag frågade honom också om han prenumererar på OT och det sa han att han hade gjort flera gånger. Inte längre. Jag vet inte om det kom fram, men jag sa det, tar du så här bara när du får ett erbjudande då liksom. Och sen, men det, han sa att han hade prenumererat riktigt också liksom, att i perioder och sådär, så att det var fint att han var en prenumerant. Han svarar på din fråga som var, vad var din fråga? Ja, den var ju liksom om det skulle kunna vara någon mer spelare som du ser liksom att... Ja, men det är väl Marek Langer, men det är också svårt att liksom säga att följande, scenariet är ju följande. Nu har ju alltså Emil Kruse spelat, är det 4 eller 5 raka matcher? Ja. Langer har suttit på sidan liksom 4 eller 5 raka matcher, nu minns jag inte exakt hur många det är, men jag tror det är så. Det är ju inte han nöjd med såklart. Och jag menar, fortsätter det i den takten så kommer ju inte Marek Langer med stanna i IK. Det kan inte jag tänka mig. Nej, sen är det ju liksom, det där är ju en sån, det är svårt med de där högstatusspelarna. Det är ju en, jag vet inte vad vi ska gissa att han har i månadslön, men det är ju inte under 200 000 i alla fall. Nej, det har du alldeles rätt i. Och när han, det är liksom, det blir en annan, det är en sak att avyttra Alexander Anderberg liksom, men när det kommer till Marek Langer, det är liksom en annan nivå. Och då skulle du dels ha en klubb som tar över hans lön och som han vill gå till och som vill ha honom och där han kan komma till rätta liksom. Ja, men jag tänker att det ligger, kommer ju ligga i hans intresse också. Jag menar, han vill ju spela VM i Tjeckien. Ja, absolut. Så är det ju. Så han kanske får lite desperation där då, att han vill lämna, och då kanske det går att lösa. Ja, alltså, antingen det, eller så blir det så här att han får någon form av wake-up-call. Nu, shit, nu kruser jag jävligt bra. Alltså, jag måste spotta upp mig.
Ja, jag vet inte, jag är ju fortfarande, jag tycker fortfarande Mark Langhammer är ju ingen dålig hockeymålvakt. Jag säger inte att han är det, det är inte det jag säger heller. Nej, vi tycker ju samma där liksom. Ja. Men det är bara, det har ju kommit till ett problematiskt läge nu där, och när, bara att det börjar rykta som målvakter till IK säger väl egentligen allt, att då har det väl läckt ut att de inte är nöjda med honom, och att du vet, gången. Ja. Så att gissningsvis, så ska man gissa, så tror jag att Mark Langhammer inte blir kvar här den här säsongen. Ja, men det är ju precis, och liksom, ju mer Emil Kruse står, desto större är ju risken slash chansen, eller hur jag ska uttrycka det, att Langhammer drar, skulle jag säga. För som sagt, jag pratade om det förut under podden, det är VM i Tjeckien i år, det vill Mark Langhammer till 100% spela på hemmaplan. Mm, absolut. Och det kommer man ju inte få göra om man tuggar knopp i IK. Nej, verkligen. Nej, fan, det blir någon följetong med spelare in och ut här fram till fönstret stänger. Om man baksidan kan, där lär det nog inte hända så mycket med det, tror jag faktiskt inte. Men kollar man på forwardsidan så är det väl, ja, men såklart John Dahlström då, om han, vad som nu händer med honom. Det är väl Gustav Westlund, det har varit lite in och ut här, tror jag, va? Och Mikkel Öby Olsen, samma sak. Lite liksom. Det är de där givna spelarna, men jag tänker om det finns någon annan liksom som skulle kunna vara typ att Viktor Lodin liksom, att det kör ihop sig på något sätt liksom, att han ja, inte vet jag, vet att någon av de liksom ledande spelarna blir en rokad på. Mm, jag hörde, ja, jag vet inte. Ibland kommer ju saker som en blixt från klar himmel så där liksom. Ja, visst är det så. Nej, jag tror. Har ett litet avslöjande om Niklas Burström för övrigt, som jag sa till dig, det är ett väldigt litet avslöjande, men att han, jag intervjuade Per Viksten i Warner Dice häromdagen, och då pratade vi om Niklas Burström, för de kommer från samma lilla ort utanför Skellefteå som heter Jörn, Sveriges kallaste. Mycket på Jörn, du och jag, som dess. Ja, Jörn, tänk vad mycket vi har, för typ ett år sedan visste jag inte vad Jörn var för något, och nu har vi liksom träffat en vallare från Jörn uppe i Luleå, som eller i Skellefteå, som var liksom, som påstod att han hade vallat åt svenska skidlandslaget 2006 när Björn Lind tog OS-guld. Jag vet inte om jag tror på han riktigt, men han var från Jörn. Och sen Niklas Burström därifrån, och sen Per Viksten i Warner Dice visade sig komma därifrån och sådär. Och då intervjuade jag honom, och då sa jag liksom att han hade på Oskarshamn, och då var det ju Niklas Burström liksom att, och då sa jag Nisse Burström, jag är ju verkligen inte Nisse med Niklas Burström, men då sa jag det. Och då sa han bara, jag säger aldrig Nisse, för jag har hört att han inte gillar att bli kallad Nisse, utan han vill bli kallad Niklas. Men alla säger Nisse. Så det kan vara ett tips till folk som umgås med Niklas Burström, att man säger Niklas och inte Nisse. Där fick ni ett lifehack. Ja. Det var tydligen att det fanns två Niklas Burström där uppe, och den ena var tvungen att skiljas från den andra, och då blev det Nisse och Niklas liksom. Så, men Per Viksten och Niklas Burström brukar tydligen gå på Tennstopet i Stockholm ihop ibland och dricka punch och sådär. Det skiljer ändå jävligt mycket i ålder på de två. Men han har ändå en punch-aura, Niklas Burström. Ja, men de är liksom, det måste ju skilja 30 år mellan dem nästan i ålder, och inte riktigt, men 25. Så Viksten var väl typ polare med Burströms farsa, tror jag, från Jörn där från början, men sen har de börjat umgås och bla, ja, du vet, så. Det är ändå lite stort. Passus var det. Nu fortsätter vi med nu får jag skäll här för att jag ska iväg och sådär, men du är ju, faktum är att du är sen idag och jag ska in i en tv-inspelning om 20 minuter, så att vi TV-inspelning är ett starkt ord, ni ska spela in en webb-tv. Ja, men det står tre stycken och väntar på mig utanför dörren. Men inte ska ni spela in nu? Jo. Sa du inte fyra? Jo, alltså om 20 minuter sa jag. Ja, just det. Men vi är klara till dess. Ja. Vi ska ha mingel här på OT klockan 16 också. Det är... Ja, just det. Tyvärr kan jag inte komma på grund av vård av sjukt barn. Ja, just det. TV-inspelning sa du nyss. Ja, men efter det ska jag vårda ett sjukt barn. Okej. Okay. Det är after work, jag säger det inte alls. Det är julfest på OT idag. Mycket svag julfest så tillvida att det bara är liksom det. Vi ska ha lite frågesport här på redaktionen och sen ska vi gå och äta. Mm. Någonstans. Vad hade vi med för punkter? Ja, men det var den här lilla ryktespunkten där som är ganska spännande ändå, som det står så här. IKO ryktas ha fått 5 miljoner, ja, att handla det. För. Just det. Ja, det var ju ett anledningen till att jag inte skriver om det helt enkelt är att det är ett alldeles för vagt att man ska skriva om det. Det är bara ett tips jag fick idag helt enkelt.
om att IK skulle ha fått 5 miljoner att han har spelare för då, av styrelsen då förmodligen. Låter ju osannolikt, liksom, speciellt ja. Som de redan har lagt så pass mycket på Wagner. Och att de skulle bränna så mycket av liksom, det egna kapitalet, där, undrar jag. Ja, nej, jag, det är ju bara så. Ja, det hänger väl också samman med vad de kan göra. Jag menar, ska de ta in en ny målvakt, liksom, då måste de ju såklart bli av med Langhammer. Liksom, så det är ju, det måste ju liksom en in, en ut. Det är nog lite läget just nu. Och då, det är väl därför de gör, det är därför de gör sig av med spelare såklart. Det är därför de tar bort Logan Hatsko för att kunna ta in något annat. Mm. Det är därför de tar bort Anderberg kanske för att kunna ta in något annat. Det är, liksom, det är ju hela tiden så att jag tror inte de kommer bara liksom från ingenstans och värva en spelare som inte ersätter någon annan. Liksom, som de gjorde med Wagner, liksom. Det tror jag inte. Nej, de har ju, alltså, de har ju folk i truppen. Det är inte så att de är underbemannade, tvärtom. Ja, tvärtom, ja, precis. Ja, det är ju ja, det är därför vi som sagt säger det, för det är ett vagt rykte, tips som jag har fått och som jag ställer mig lite tveksam till ifall det stämmer. Ja, det känns lite väl vagt. Ja. Det är ju sådär, köpa ut spelare är ju dyr, men du vet ju hur det var för HV. De hade, vad var det de hade liksom? Vi fick ju veta, det var, hade de 5 miljoner, de hade just 5 miljoner i utköpsbudget, va, förra året. Mm. Det är ändå otroligt. Förra året, ja, bara för att året. Göra sig av med spelare hade de 5 miljoner. Ja. Sjukt. Fantastiskt. Så. Utan betydningen ifall du fick 5 miljoner även. Nej. Skulle du inte det? Nej. Jag menar, du har inte så långt kvar till pension. Du skulle ju överleva på det. Jag svarar inte på det där. Nej, för fan, 5 år yngre än vad Lelle är. 5 år yngre. Då sitter du där med Carl Jessa och säger. Lelle är i och för sig väldigt, väldigt gammal. Och ni är väl fan lika gamla? Är det inte? Nej, nej, nej. Hur skiljer det då? Nej, men jag tror han är 2 år eller vad jag är. Sjukt. Så fyller han ju... Jag fyller ju så sent på året, så i praktiken 3 då. Så är det ju alltid. Aha, men fyller han tidigt på året då? Ja, det vet jag inte. Jag ser fram emot din 50-års balloon här om 2 år. Alltså. Om 2? Jag är för fan 46. Du fyller ju 47 nu. Ja, 3 år då, förlåt. Jag ser ändå fram emot den. Ja, du är välkommen. Du kommer inte bjuda mig. Jo, jag ska göra det. Mm. Kommer du ha den så här den 26 december när du fyller, eller kommer du ha den på sommaren istället? På julafton. Så inte på julafton. Ja. Var vi rent av färdiga här? Det låter ju otroligt ju. Ja, vi har inte sagt så mycket om matcherna där. Örebro vann dem emot med 5-1 då i torsdags förra veckan. Mm. Det kändes ju konstigt med skottstatistiken där. Var det 15 skott IK sköt enligt den? Ja. Och gjorde 5 mål då. Men det kändes inte så när man så... Skottstatistiken fastnade ju också vid 12-14 eller något sånt där. Så man visste inte vad det stod i skott. Precis. Riktigt. Och sen blev det väl 14-1 i skott i sista perioden till Örebro. Det är väl där man luras lite av att... men de kom ju ut... Stod det 4-1 i sista, väl? Ja, tror 3-1. Ja, typ. Jag vet inte. Ja, men de kom ju ut Örebro furiöst. De körde ju på och gick ju för liksom en reducering. Så. Men jag tycker IK gjorde en ganska bra match. Ja, men man kan ju lura sig av det där liksom att vilken tur de måste ha haft och gjorde 5 mål på 15 skott och sådär. Men känslan var som sagt inte att det var en sån match, utan att det var en ganska halvstabil seger liksom ändå sådär. Och det var ju, men sen... Visst, Örebro hade ju sina chanser, ja, absolut. Ja, så är det ju alltid. Liksom. Det är väl sällan du möter ett lag och så har de inga chanser. Liksom. Det är någon som har mött IK kanske som de har inte haft. Det var Frölunda då som knappt skapade en chans för 2 veckor sedan. Det var ju inget av lagen som skapade en enda chans. Precis. Otrolig match alltså ändå. Sluta 0-1 och 0 chanser. Sen var det ju Timrå då borta i lördags. Det visste man ju hur det skulle sluta. 4-2 till Timrå va? Det kunde man läsa i gårdagens tidning liksom, att det skulle bli ungefär så. Ja, men du satt ju på liksom pressektorn i torsdags och målade upp ett scenario där IK skulle slå Örebro. De skulle slå Timrå, ja. Och så skulle de slå HV då i sista matchen innan jul. Ja, och så skulle de bara ha 7 Malmö poäng. Skulle förlora alla sina 3. Ja. Det verkar de ju dock göra. Så skulle de vara 7 poäng då bakom inför mellandagarna, så skulle det vara... Det hade ju varit liksom ett så här... Det var ju ett lite sånt där... Jag gjorde det lite för att jag... Du säger att jag jinxar saker, och det är ju ganska kul att göra det. Så det hade ju varit...
Men det hade ju varit ett ganska... Jag tycker det är kul när du jinxar saker. Det måste ju till ett sånt scenario för att IK ska ta sig in i säsongen, att ett lag, Malmö kanske, torskar en radda matcher samtidigt som IK vinner sina. Så att det är ju ett sånt scenario. Jag menar, då hade du kunnat ta dig in i säsongen. Är det 7 poäng, du vet, då har du kontakt med ryggen framför. Då kan du ju liksom börja gå på den där ryggen. Nu har de ju ingen rygg, nu är de ju avhängda liksom. Så att det är ju det Malmö som är problemet. Malmö har ju å andra sidan liksom, har de 7 torska på 8 senaste. Ja. Den enda segern var mot IK, 2 poängar där. Exakt. Alltså de har ändå, IK har haft ganska många chanser på något sätt. Ja, visst. Det är ju... Och nu blir det intressant att se vad som händer med Rögle här, om det är någon effekt där, tränarbytet då. Ja, vi får väl se. Men nej, den var ju liksom det, för jag menar, hade de slagit Timrå då hade det faktiskt bara varit en omgång ifrån att det hade blivit det scenariot. Men nu kunde, det var ju inget snack liksom, Timrå var ju bättre, och det är ju alltid det är som att Timrå och HV, jag tror IK skulle kunna spela till, vad säger man, korna går hem utan att slå något av de lagen. Känns omöjligt när IK ska möta HV eller de ska möta Timrå. Det är liksom dyngtorsk. Jag tyckte jag såg på telefonen, såg jag väl typ sista 10 minuterna först, men jag tyckte de var helt okej då. Ja. Jag tyckte de hade gjort något dåligt på något sätt. Nej, men det var väl inte jättedåliga så, men det var ju liksom bara ändå så här, det var så självklart att Timrå skulle vinna. Helvete vad likt du är den där Kaukasen alltså. Han pratade så här. Så hörs vi på tisdag från BG Hockey Center. Ska vi lägga på nu? Ja, eller vill du prata om något mer? Ja. Nej. Vad ska du göra i helgen? Vad ska jag göra i helgen? Jag vet inte. Vad ska du göra? Lika glögg kanske. Glögg? Ja, att han stark jävla glögg. Jaha. Glühwein. Okej. Ja, det ska inte du göra. Ja, jag vet inte, jag är inte så för glögg, men jag har inget emot glögg. Vad är du för då? Ärtor och Manchester United är jag ju emot. Öl? Jag hade i min så här blogg, när jag hade blogg, så hade jag det så här, gillar inte. På gillar inte så hade jag ärtor och Manchester United. Det tycker jag var ganska bra sån. Ja, ärtor är äckligt. Ärtor är äckligt, Manchester United är äckligt. Fast United är så dåliga nu så att man... Jag börjar nästan tycka synd om dem lite, så att det är liksom inget, det är inte kul längre. De är... Alltså det där går inte jag igång på överhuvudtaget. Jag har inte sett det i Premier League på flera år. Så. Nej, men du är ju så grund liksom. Men där liksom i Premier League, just som det är Premier League. Nu, så är det ju bara liksom det enda laget. Bundesliga istället. Manchester City är liksom, det är inte kul ens för att det är så orättvisa förutsättningar. Så, där är ju inte så det enda laget jag liksom nu har svårt med, det är ju Tottenham liksom. Mm, och där blev du ovän med Jonny Larsson. Ja, vi har pratat mycket om Tottenham och Liverpool. Men Tottenham är svårt. Det är så här, bara liksom hipsterfolk som försöker att liksom, den här aristokratandan liksom, att ja, de spelar så vacker fotboll, Ginola och Hoddle och Waddle och du vet allt det här gamla sådär. Nej, vi försöker jobba upp ett Tottenham-hat här. Jag går inte igång på ditt Tottenham-hat tyvärr. Nej, men det är sjukt. Men du är ju så ointresserad av fotboll. Det är ju det som är det tråkiga. Det är inte i grunden, det är inte det. Men jag är totalt ointresserad av Premier League, det är. Ja. Verkligen totalt ointresserad. Ja, men så har du din låtsas att du hipstrar med att du ska, men jag följer spanska hockeyligan så här, som du är egentligen också totalt ointresserad av, men du försöker jobba upp en liten bild av att... Nej, jag sitter ju och tittar på det, så det kan du inte säga till dig. Du gör inte det. Jag såg för övrigt senaste fotbollsresan med Erik Niva och Linn Nordström, så var de i Hamburg och berättade historien om hipsterlagens hipsterlag. Vilket är det? Är det, vad heter de? Andra laget. Union Berlin. Nej, i Hamburg sa jag att de var. Jaha, förlåt. Jag lyssnade lite slarvigt. Hipsterlagens hipsterlag, ja, det vet jag inte. Andra laget i Hamburg, som alla hipsters håller på. Med dödskalleloggan. Sankt Pauli. Ja, Hamburg. Jag fick höra att det var någon annanstans. Nej, ja, det visste jag ju. Det är så, väl så de, är så här, de är väl vänsterradikala, va? Eller är det inte? Eller ja, något sånt där. Det är faktiskt ganska intressant att titta på det, liksom, det där. För det är ju en otrolig historia om det där laget liksom, som gör det värt. De leder ju tyska andra ligan nu. Som gör det värt att hålla på St. Pauli på något sätt liksom, och sympatisera med dem. Men sen har det ju istället blivit en hipsterrörelse som gör det lite svårgillat också parallellt med det här. Men det är ju en
Det är en häftig story om det. Jag kunde den bara ytterst vagt. Liksom, så att jag var väl någon svensk. Det var inte Sebastian Andersson där som var i Kamerun. Var inte han i St. Pauli och spelade? Ja, nej, det var han svensk där nu också. Var han och hette Erik någonting. Men Schultz kan heta. Schultz? No, jag vet inte. Nej, men det är en väldigt häftig story i alla fall. Om de här husockupanterna och liksom kvarteren runt St. Pauli. När de var där och spelade in så började det att det kom liksom polisingripande och de letade knark och det var liksom som man tänkte att det skulle vara i St. Pauli. Så var det. Nu står de och bankar på dörren här faktiskt. Bankar de på dörren? Vad sa du? Bankar de på dörren? Ja, Johanna ska tydligen till veterinären med sin häst eller någonting. Du vet vad jag fick? TikTok. Janne Bark vill bli vän med dig på TikTok. Ändå helt otroligt. Tänk att du, fy fan vad jag skulle vilja prata med någon som kan något. Hej då. Idiot. Why hi?